Jajamän. Målet att vi håller ihop eller? Ja. Nej, det var. Jag låter dig köra först så överlever vi lite längre. Annars kommer det R aldrig försvinna. Du menar att vi överlever lite längre för att använda dem som mur? Exakt. Så när deras brak ligger där brinnande så ställer vi oss bakom. Klart bak. Det är inte allowed alls. My big Marco. Hans. Sed charmen Hans. Vad fan har du Greta då? Sluta få på småbarnen och skita ner sig. Nu blir det träd. Eller inte. Vad fan sa du? Vad fan? Ja. Oh, oh. Jävla flipperkula. Men vad fan Bertil? Kom nu för fan. Men jag har ju en jävla kramare till föraren här. Ja, du är fel med det. Avskogen är fan hemskt. Bara massmord alltså. Vad fan ska mina renar hitta lav om de fan hugger ner all skog? Nej, jag har inte tänkt så långt, jävla stockholmare. Ja. Målet är hitta fientlig bi... tjuk och sen dö av den. Ja, precis. Bradlen. Ja, precis. Jag tänkte döda två psykers innan. Ja. Bara två? Och då har de fler? Nej. Ja, vi kollar den här skogen. Nu har de helt topp och vi är helt topp. Ska vi hitta något vackert? Nej, jag hittar inget vackert. Nu hör jag någonting, eller? Vi hör han, vi hör han, sitt. Avsittning, alltså. Hej då! Syd, sydöst, ish. Vi hör han söderut, stäng av motorn när ni närmar. Vi drömt sydöst från oss. Kan jag få move mark? Är det en träff? Nej, precis bakom. Jag sköt precis bara någon millimeter. Är det en träff, Felix? Boom! Kort! Ja, då pikar vi inte. Helvete vad ni ska hålla på. Vad är det ni skjuter på? Visst är det Bradley? Ja, det är Bradley. Frackar det här aset. Riktar ni inte ens oss eller va? Ja, vi kör. Nej, han är det långsamma huvudet. Kio, du får hoppa ut. De är tydligen lite döva. De märkte att vi sköt på dem. Så tänkte de bara, fuck that, så stack de. Ja,
kör ni kanske. Motorn backen. Han kör österut mot upper. Jag försöker locka hit han, ja. Alltså ni kan väl skjuta honom i röven. Mm, men det skulle vara bättre om vi hade träffat. Lilla skit. Ja, men det skjuts ju ni istället. Ja, vi måste inte träffa han. Han fortsätter öst till öst. Fram. Han åkte mot sin evapor. Där någonstans, osäker var. Ja, han åkte österut, rakt österut i fältet. Han står still. Han står still här nere. Jag tar skott. Fiender, helt upp. Ja, KSB-skytt, bunkern. Spräng KSB-skytt mot bunkern snabbt. Mer skjuter. Ja, nu gör Bradley mot er. Bradley kommer, jag går fram. Han är trackad. Håll i rörelse, stanna inte. Depression, fortsätt åk, han tittar på oss. Vi kan stanna här. Han är död. Ja, bra. Snyggt. Keyweb gör avsittning. Ja, vi gör Keyweb för fan. Kör ni. Ja. Brömt inf på hylltopp. Vi får vänta på att Wes ska gå in i fällorna. Ja, hopp in då Felix, så kör vi. Ja, no. Håll. Vi har gärna en gubbe jävla som är där. Helly, spräng. Helly. Hopp in då Keyweb. Men jag vill gå och resa. Det tar ont. Nej, okej. Det är då för dig. Ja, jag träffar. Vi har Keyweb sin kompetens. Rör mig. Keyweb lämnar, jag är så dum. Jag har den dåligt eken, eller har sticky. Prata i den chatten. Sjua. Kör vi RTB eller? Spannar vi abben vid en evapor eller? Släpp mig och så kan jag börja med först. Måste stanna kvar. Du kan börja med den här, vill du stanna kvar? Kom. Hoppa. Jag menar inte här nu main. Jag frågar sjuan efter en rep station. Sjuan har en rep station, markör. Vi åker dit. Backlock. Hur mår vagnen? Ja, vi ska bara vända oss på rätt köl här eftersom att någon bestämde sig för att lägga sig på rygg. Mm. Du ville se om fjordonet skulle glida ner. Nej, han är lite submissiv, vet du. Det är bara att titta tag i han, så gör han inte det om det. Någon i Saloniki, vi förlorar kapp. Bertil behövs. Ja, jag spanar Solinki. Bra. Du kappar nu, håller liv. Yes, jag gömmer mig med radion. Ja, jag rekommenderar P4. Nice. Fy fordon vänst, Franktown framför oss. Vad skjuter ni på? Bradley, eller MRAP menar jag. Är han död? Okej. Kappat. Ja, håll overwatch. Kapp kommer gräva. Kapp, skräv. Where? Eller något fordon på plagg, eller klart. Jag förstörde en MRAB. Nej, jag fattar.
efter detta kör vi något sånt där. Om inte riktigt. Vi hittade ju ingen halv tidigare, så jag vet fan om det finns någon. Ja, men den är mitt uppe på Hilltop. Har du min halv på Hilltop? Kom. Tror det. Vaka också. Tror det. Alltså vad fan är det för jävla... När jag klickar allt F4 så börjar den rappa. Toxic. Ja, men Repstation var inte färdigbyggd. Lugn, grabbar. Ska jag gå och gråta lite? Fredde mobbar mig. Ska du också ha quitta nu? Jävligt hårt. Ja. Fredde, du är så jävla toxic. Men det är ju på skoj. Toxic Fred. Alltså, vi kommer få slut på construction. Vi har 30. Nej, för duga. Alltså, andra vagnen, tog ni också stryk, eller? Ja, vi tog en smäll. Ja, ja. Då vet vi varför det tickar på sådär. Sen vi är fulla nu. Sen när Bradley kom, då var det ju vi som agerade köttmur åt er. Ja, ja, duktigt. Vi har inte laddat om helt i och för sig, men... Jaha, för säger du inte sådana saker? Därför att jag tänkte inte på det. Skit. Ja, men är det AP bara? Men det behöver vi inte. Ja, precis. Det är bara AP. Vad ska vi med det till? Sten. Ja, men vart? Ja. Vad fan trevlig. Skulle jag ha fått en resupply på den där, om vi behöver... Vi har en... Vi har en heli. Ja, just det. Kanon. Hur mycket armor eller AP har ni kvar? Ja, det är okänt, men den är gul. Ja, då är det inget att man har 100% AP också. Men bra, 2,5 gjorda kakor. Jag stekte kött idag och farsen bara, lite väl rätt alltså. Sluta klaga. Det ska ju vara. Ja, precis. Men fy fan. Det... Nej, något kotlettakt. Jag vet fan, det var kött, okej? Okay? Införpackt. Dött djur. Dött djur. Då är det en aff liksom. Ja. Ja. Mm, mm, mm. Som vin. Bara det är alkohol, säger man. Behöver inte vara någon jävla vitt och se bubblor eller inte. Det är rätt komplicerat. Ja, wow. Alltså, man tror att jag har skills. Var kom den där ifrån? Ja, och nu har ni buggat in mig i marken också. Alltså, ni är ju så jävla smart. Alltså, ni borde ha någon slags medalj. Jag gjorde inte. Du måste hoppa ut och vända på skiten, Toker! Ja, ja, ja. Förlåt att jag skrek på dig, Toker. Det var på skoj. Jag sitter och kollar telefonen. Åh, ska jag snäppa? Okej. Okay. Jaha, vad fan kommer jag upp här för? Nu gör vi. Hittar du någon, Bertil? Vi söker av skogen. Skogen väst om helt topp. Tror de har den här. Har ni någon i bagage? Nej, det har vi. Bra. En lapp. Upp på kullen där,
tills vidare, Bert. Alltså, de borde ha en striker minst in action nu. Nu ska jag släppa det här, Katta, så ska du hitta den här jävla hubben och så ska du spränga den här jävla okay. Rad. Jag ser en rad, eller jag ser, vet du, logg i 330. Nu kollar skogen. Nordväst. Nordväst. Ah, 3-3. Skogen där. Ja, vi undersöker för radio här. Vi har en logg. Visst använder du här gick Lucie, Ben? Nej, jag har AP. Jag har ju för mycket AP. Vi ska HE på en sån där. Oj, nu trycker de jättehårt innan du har. Ja. Tog till att ingen är på helt topp. Så vi går dit. Jag ser ingenting här. Det var en transport om jag inte ens... Okej. Vet du vad? Fan vad imponerade jag på mig själv. Ja, det var lite bra gjort. Jag hade träffat alla. Ja, ska vi åka upp och få en hatt i oss här nu? Det är till femman att gå därifrån. Jag får panik. Ja, vi slapp den. Bunker uppe på här. Uppe på här. Fy fan vad bra. På helt upp bunker och vi har tagit en trött. Ja, hatten. Vi faller tillbaka och reparerar. Om vi kan. Kan vi skjuta över på hubben eller? Nej, kan inte skjuta över. Ja, spräng mig lite HL. Jag kan bara skjuta genom den här dörren. Jag ska kolla bakom oss. Så. Risken är väl att vi får lite... Om vi får avstånd... Katt, jag kollar på er. Så kan de arma. Fick katten. Mm, tror jag har en idé. Tack. Nej, Anton lever. Han är på mig, Katt. Yeah, på den sidan. I mean, he's got the rocket launcher, so... He's up a rapper. Nu är det ingen depression mot något håll. Nära mig. Wow! Bertil, vad händer med er? Do a barrel? Det börjar oss bli sånt. Och bara på... Håll! Hubben utanför. Eller ja, det går att skjuta det. Jag vill ha aim på han. Men vi har blåbär här uppe nu, jag kan inte skjuta. Ja, använd K-spinn nu. Gubbe på hubben är fiende va, eller? Nej, det är två blåbär. Nej, bra. En skål. Bra, vi har främst på helt topp, de tar bunkern med. Gräver den utifrån just nu. Vi åker och fixar upp oss på repstation. Finns snart. Ja, då finns det. Jag... Ja, Bertil, ni också. Varför inte? Kom hit. Bertil. Vi må rippa. Vi är på G. Hey, you see anyone? What are you looking at? Oh, you don't have a mic? Just check and copy that. Undrar om fick du någon hubben hit? Kan det ha varit genom helikopter? Det låg en helikopter ute på gräsmattan där. Guys, what the fuck? We don't have half the team over here. Five, do something. Go to the objectives. Let's go. You can ride in us if you want. What do you mean go to the objectives? There's two BTRs in the most upper fob. What do you mean? You go to the objectives. We're fucking repairing, you piece of shit! What do you want us to do? Even? Why are you even what are you doing? Ah, Neva, we're losing Neva. Upper fob. Oh, do you want to go to the base to get repaired? Hey, I love you, okay? Just get inside of me and let's go and kill some noobs. Let's go. Get inside of me. Okay, that's actually a good idea. Yeah. Boys, finish digging the sandbags. This is the most covert ever. Get to the BTRs, get out. Get to the boxes with the stick dirt in the BTR, nose. Dirt BTR.
Oh shit, I'm moving some sort of we're moving into a bunker, enemy here, we're gonna kill it, let's go. Yep. Vi är redo. Vi har 10% kvar på rep. Ja, vi åker innan de här gubbarna bestämmer sig för att hoppa ut igen. Men vi tappar ni bara. De kappar dem typ 5%. Japp, där tappar vi nivapper. Ah, new plans, we gotta go nivapper, we're losing it. We lost it. No, we gotta take tab. Let's go. Yo, we're gonna take this car here. Yeah, you need to get the enemy hab up here. Five out. Ah, vi lämnar femma på hubben, vi sticker till Niva. Tror du verkligen att de kommer ta hubben? För skådlidan hoppar in i jeepen. Ja. Men vad fan. Åh, han är leksak! Fuck him. Nu jävlar får du vara tipptopp. Ja, men... Nej, den håller på att brinna. Kontroll, vänster. Ja, jag kollade fel håll, jag kollade bakåt. Nej. Kanske. Fick den inte? Jag hade ingen depression först. Nu är det fiende här som skjuter upp. Fiende hub höger sida. Fiende hub höger sida. Fiende hub höger på oss. Markerad. Jag måste hitta radio. Vi håller hub, ni cirkulerar. Stå still. Ja, nej. Och. Nu spawnar de på hubben igen. Låt. Spänner han? Ja, skjut igen. En till tror jag. Spicy. Men radion då? Kan den andra vagnen leta reda på den? Kan ni leta reda på radion? Andra vagn. Leta var radio. Är det loading igen? Backat. Alltså, jag vet inte varför rör vi oss. Jag får ju ingen depression stupet. Oh, nu har jag ingen depression whatsoever. Jag behöver inte mig bara. Alltså ni hittar ju lodgen här, så ni spräng lodgen. Vart är? Och så letar ni runt den. Wow. Snyggt jobbat. Jag skojar katt, men det var ganska obvious. Vi visste att han var. Ja. Jag tror jag ska stänga av snart. Jag blev lite trött. Saloninki. Ingen radio här borta vid Bravo. Tröstning jag har för idag.
bra att träffa det, oklart vart ifrån. Ta oss tillbaka till repair. Vi håller på, vi är riktigt röda, vi är nedkämpade. Det är några som har tagits ut här sydöst ungefär. Bra, vi är nedkämpade. Alltså fy fan jävla boll, helvete alltså. Vi tappar hela Soloninken nu. Utan någon defense. Att vi håller den där jävla grejen. Och så alla skåds bara, men vi åker förbi då. Då får de fucking acceptera en reset på det. Vad sa du, ska jag hitta en latt? Där ni åker så har ni en latt i närheten. Mm. Norr. Vi tar fjordorna till bas, eller? Va? Ja, gör det blir bra. Враг захватывает район. Fan, jag beställde ju mig bil här nere, jag har inte gjort det. Annars skulle vi ha stått bredvid reppen och bara tagit all deras. Se heller rakt fram. Rakt fram, stanna eller något. Där. Våran radio på bleed, eller är det deras? Depression. Ja, den är disabled. Ja, jag har en inte depression. Nu, håll. Fan, kan det här vara... Så här går det när vi inte gick från 3 och faktiskt plockar flagg också. Då går det bara på det. Bleed. Ja, lite så. Shit, törs vi stå? Vart är de? Död. Är ni på väg Bertil eller vad händer? Nej, vi väntar på att du ska spana. Jaha, 10 minuter alltså. Är någon som har TK lite? Nej, de väntar på BTR. What the fuck? Jaha. Men det är 10 minuter. Radio ja, borta. Jag räknar med jag har här. Ser du kappen? Nej. Hitta en till. Jag kan inte ha så många. Ja, oh, snygg. Bra, häng med dem, snyggt. Bara du kommer hit. Käll på dem och åka hit snabbt som fan. Jävla han. Aj, vi ska nog inte stå här. Jag såg han inte. Varför då? Har han ingen skott kvar? Hörde inte du latten som flög över oss? Ja, man har ingen skott kvar. Fiende 12. Där borta dog en latt. Fiende bakom huset, markör. Fram vänster. Ja. Går någon som flög bakom oss? Sitter de i husen, kåkarna runt omkring eller hur? Ja. De är döda de flesta. De har någon rally. För det kommer ju flera nu. Vi tar en runda och ser vad som händer.
Ja, Bertil på ingång va? Men vad bra. Det är nog renstaka här, men det borde lösa sig. Vi tror jag röter alla med vår lilla runda. Aj. Shit, kan vi köra? Nej, vi hänger emot. Fuck. Jag kämpar. Fler kommer. Vi har fiender söderifrån. Söderifrån, kom. Syd, sydväst. Jag ser ingenting bakåt på grund av den här röken. Vad fan, Hans, lägger du inte till rallys? Lilla skit. Vad fan, man. Den svin och röd med skolan, min. Han är inte törflig i halsen nu. Vad? Jag har got a double turret right now. Alfons, medic! Ja. Ta han genom väggen. You don't need a tow when you got a rocket launcher on top. Wait till I fire high explosives. See how far you go. Kan man på motorn här inte på sig, men... Du kommer söderifrån förmodligen där farmstället. Fältet där nere. Söderut. Där är det. What the fuck is still? Ah, oh, yeah, there you go. Yeah. Sorry. Thanks for that. Ja, vi är nästan slut på HE. Upp till rep. Yes, kommer full squad då. Shit. Ja, får väl nickels då. Ah, try to win. Missa en. Gärna nog. Vad kallar du min mamma? Så jävla vacker. Och hon är gudomligt smart också. Smart. Personligen är som en ängel. Ja. Synd att hon är död bara. Fan, beta in det där. Jag vill inte säga, man kan ju inte gräva upp henne och ha lite roligt. Vi håller på att tappa så länge. De trycker utav fan. Ja, jag gjorde det i hans morsa också. Så jävla trött. Repstation rakt fram. Nej, jag kan knappt skratta åt så dåliga skämt. Hallå, eller? Ja, fan är det för budget? Den är inte ens byggd. Kom ut och gräv, lilla skit. Jag menar, där rull. Nej, samma sak. Se dem in. Fy, snällt. Nej, jag är nere. Rulla fram lite grann. Rulla fram. Håll. Hoppa ut och gräv när jag byter. Ja, det är bakom muren, typ sydväst. Blått grejen. Fan, har vi skjut? Fan, jag byggde fast mig. Fick en hatt på köp.
team. Alltså nu har de ju tappat knivappen, nu kappar de inte längre. Very close. Ja, alla på Solink är död. Mysigt. Det är den här jävla hamnen igen. Nej, ni BTR main. Där rullade jag fort. Helvete alltså. Nu är vi fullt lagade. 225 ammo kvar. Uppfattat. Ja. 86. Ja, ta en bit där i main och så skjutsar ni 8 till Solink. Snabbt, ASAP. 60 sek. Ja, du får förmejla det till dem. Tar vi hubben, köpte hubben. När vi var tidigare. Ja, snart. Bomb the enemy hab now. One marked. Ska du köra Toker eller vart fan är du på väg? Nej, jag skjuter tänkte jag. Ja, men byt position så kan vi byta. Sätt dig säkert. Jag ser. Byt position då! Försäkta Toker! Men då fick jag ju full ladd. Precis, eller jag markar precis eller ska jag sprida ut lite? Jag sprider ut lite, inte precis. Ja, 30 milen är live också. Satt en latt där. Håll här då, kanske, om vi törs. Ja, bra. Fan, bra mål. Ja, nu är de bra. Jag har släppt ammo. Vore det bra nu om vi hade några blåbär så kunde trycka in. Oj, oj, och... Ja, vi ska ge Mårten ammo. Förlåt, okej. Ja. Aj, fitta, vart var den där? Hur fuckade vi totalt? I motorn. Såklart. Ingen motor, 80%. Har du någon uppfattning vart han var? Bakom oss? Nej. Ingen motor, 50%. Ja, det var det. Fuck, de är bakom ingen motor, 20%. Ja, latten är död. Eller hatt. Jag har en ny BTR som står i main. Nej,
Нас выбили с позиции. Отступаем для перегруппировки. Vi spelar F1! Fy fan vilken sörlig död det där var. Ja, det här är mitt sista game alltså. Fy fan vad irriterad jag är. Alltså, varför står det en BTR-80 mitt ute i skogen? För att någon one-man har skiten. Han bara tar ett fordon och sen gör ingenting. Ja, nej. Min. Fan, vad flyr du har? Mhm. Skadad, nej. Rakt in i Larsson. Kör hårt. Den är 16 på HP. Okej. Kastar du för skins? Va? Var det någon snark jag kan svara med? Nej, kasta bara din mamma. Kolla nu när han tar en helikopter och ska få lava den också. Fram höger, röd container. Hus vänster. Tak i tak. Fy fan, hur dumma är de? Sista gamen för mig. Mm-hmm. Jag hoppas det. Hoppas du fick bra footage i alla fall. That was... mm-hmm. Ja, men du... Zero fucking map over now. Good job, guys.